HVTV presenteras av Invid, Intersport, Jönköping University och Finnveden Executive. Okej, börjar. Jag börjar den här gången, visa. Ja. Okej. Ska vi se här om du kan den första. Det är Mike Bossy. Bra, helt rätt. Helt rätt. Okej, här kommer din första. Han ser ut så. Oj. Heter han? Han är kapten, va? Nej, jag kommer inte på vad han heter. Jag vet inte vad han är. Passar du? Ja, jag passar. Det känns som du letar efter en ledtråd där, men jag är inte det. Det var Carey Price. Ja, då var det fel. Då tar vi nästa. Oj. Nej, rätt lätt. Jason Spezza. Yes. Ta någon tredje. Nej, andra. Duncan Keith. Ja, det är rätt. 2-1. Ja, exakt. Kan det vara en ung Jeremy Roenick? Ja, tror du. Ja, det känns som att det är fel, men nu får jag stå fast för det. Ja, det var rätt. Var rätt? Ja. Det var rätt svårt. Bra. Tack. Kan jag ens vinna nu, eller? Ja, om du... Sätter båda. Ja, jag missade. Det blir sadden. Ta nästa tredje. Inte en aning. 96. The Russian Rocket. Alexander Mogilny. Pavel Bure. Pavel Bure. Fel. Det sista nu, Sund. Sund sista. Jag har en torskat. Paul Coffey. Rätt. Shane Doan. Härligt. Fullt hus, alltså. Ja. Är det din grej? Nej, det trodde jag inte innan, men jag hade väl lite tur med dem jag fick.